Klockan är 10 och vi befinner oss på CrossFit Linné. Ska spela in en snabb video med Y Studios inför en potentiell kommande sponsor. Imorgon bitti sticker jag på landslagsläger i Stockholm. Så jag har väl inte så mycket mer att säga. Vi ska spela in här och sen sticker jag hemåt. Så ska jag sova och sen tar jag tåget tidigt imorgon. Så vi hörs imorgon. Där. Precis tagit tunnelbanan, eller först tåget, tunnelbanan, sen bussen till Bosa nu, framme här. Klockan är 2, eller vad fan är klockan? Typ. Ja, typ 2. Vi ska springa Cooper-test 3000 meter om typ 2 timmar. Så vi ska in och käka här lite nu innan vi går till rummen, får våra rum. Egentligen stänger lunchen vid 1, men jag ringde Bosa och hade så jävla tur så de fixade så vi kunde käka nu. Vi är lite sena. Här kommer ju Pax. Hallå, hallå. Nej, du är stjärnan. Ja, ja, ja. Du är precis, du är ju så naturligt. Hallå, Steffi. Hallå, hallå. Läget? Det är bra, tack. Häng med, vi ska ha en hjälp. Nej, vi tänkte käka nu. Welcome to Billy's kanal. Welcome to Billy's kanal. Vad händer, bro? Allt bra, eller? Vad gör du? Ja, vad gör du? Är du bra, eller? Det är bra. Vad händer, bro? Allt bra, eller? Det är bra. Welcome to Billy's kanal. Alex Bombale här. Och det är Bilalia, 69 kilo. Erik Mendoza. Oj, oj, oj. Vi är också en av Billys närmaste vänner. Inte bara Marius Gnå. Det finns ett annat ord för de här grabbarna tillsammans. Framtiden. Framtiden är ljus, framtiden är bred. Ni ser hur stor han är. Ni ser hur stor han är. 91 kilo. 91 kilo för äpplen. Uff. Äpplen. Har ni såna grejer i Billys kanal, eller? Han kommer att träffa mig här, min bror. Kolla på Billy Liljekvist. Oj, oj, oj. Kolla på Billy, ursa. Fortsätt filma, fortsätt filma. Och så har vi. Och så har vi här, kolla. Aj, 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 aj. Aj, aj, Alex Bambale. Aj, aj, där har vi han. Mycket bra. Där har vi han. Där har vi han. Uff. Vill ni se något kattigt? Vill ni se något kattigt? Alex, Alex har tydligen har kommit in för att Gustafsson. Jag har mot John Jones. Hur har Alex hjälpt? Bra, bra. Han hjälpt mig och otroligt mycket med min boxning och en otrolig herre. Oh, Gustafsson, sparringpartner. That's me. Klar med Cooper-test. 10.33. Inte personligt rekord. Mitt personbästa är 10.30, så 3 sekunder bakom PB. Och jag har inte löpt så mycket på senaste tiden, så helt okej. Du är bra, du är bra, du är bra. Kom igen! Men Alex! Jag kan inte, det var dålig tid jag fick. Jag vet, såg inte din tid. Det var bra. Nej, jag ska ta. Okej, snabb intervju. Vad fick du för tid? 11.06. 11.06. Inte nöjd, jag slog inte mitt förra rekord tyvärr. Djur! Men det viktigaste är att vi fortsätter framåt. Vi fortsätter framåt. Because champions never rest. We move on. Uff. Fighters, they train when it's time to train. And when it's time to fight. But champions,
We train all day, every motherfucking day. Alex 11.06. Billy 10.33, så inget personligt rekord. 3 sekunder ifrån personligt rekord. 10.30 fick jag förra gången. Så jag har inte löpt så mycket på senaste tiden, men 10.33 är helt okej. Jag är ingen löpare. Vi går och kör lite frivänningar. Vad är första regeln på ett träningsläger? Att man måste ha tofflor oavsett väder. Shit alltså. Vilken ser godast ut? Den där. Oh shit. Den var one. Alex Bombaler. Snälla, säg vad. Du kommer se mig mycket mer i den här bloggen, vloggen eller vad det är. Den här vloggen kommer heta Alex Bombaler. Alex Bombaler. De Billy Lillekvist. Vi ska göra kaos med Boksverige. Vi ska göra kaos. Kan du inte säga vad du skrev till tjejen? Vilken tjej? Hä? Ja, jag vet vad du pratar om. Kom, ska du också vara med i kanalen eller? Vill du vara med i Billys kanal eller? Vem jag hämtar den? Lägg lite lyse. Walla, hey, Billy. Shit, jag backar alla dina videos alltså, walla. Du gör det va? Ja. Fet. Det är därför du ska få vara med i denna. Bro, du är min bror, framtiden. Du är Alexander Bombale, brorsan. Du också, brorsan. Du också. The champ. Det är TV, man. The champ. Yes, yes. The kid, brorsan. Det är TV, brorsan. Frukost eller? Frukost. Första passet avklarat. Okej, grabbar. 10 minuter till träning. Kör. Taggad Alex? Kör. Allihom brorsan. Hela vägen brorsan. Nonstop här. Mendoza nonstop är här. Sen kör vi all in. Här har vi han. The man, the myth, the legend. Världens största 69 kilo kille. Man har aldrig sett någon, kom inte så här. Han kör 81, inga problem. Ingen problem, vi kör allt. Vi är worldwide. Okej, okay, vi är på rummet. Klockan är 10. Vi har nyss käkat lite kvällsmat. Vi ska gå och lägga oss strax. Trött som fan. Jag har inte kunnat filma så mycket heller. För jag kan inte filma på passen när vi kör. Så det har inte blivit så mycket filmning. Men det enda vi har gjort idag, vi tränade morgonträning vid 7.30. Sen vilade vi lite, sen tränade vi vid 10.30 igen. Sen tränade vi vid 4:30 igen. Och då körde vi lite sparring och så. Jag körde sparring med Adel. Jag kommer köra matchsparring med han imorgon också. Så det blir skitbra. Ja. Så vi körde lite tävlingar och lite uppgiftssparring på förmiddagen. Eller parövningar. Sen körde jag en tävling, handstand walk-tävling med Emil. Och ni kan ju undra hur det gick. Vi kör bort dit då. Yes. Okej, så jag ska bara slakta han lite snabbt. Jag förlorar nu då. Då blir det som, då blir det som badminton. Från röda eller? Från röda. 3, 2, 1. Kom igen. Ja, man kan ju tro att jag skulle vinna den, men jag toskar ju. Jävligt tur att jag slutade på CrossFit alltså. Ja, sen körde vi uppgiftssparring 9 ronder på kvällen. Skön dag, trött som fan nu. Imorgon blir det bara morgonträning, typ lite spela fotboll lite så allihopa tillsammans. Och sen så är det sparring på kvällen då. Ska filma lite av sparringen imorgon och slänga in i videon. Så vi ska sova nu, så vi ses imorgon. Klockan är 12 och
vi har precis kört klart andra passet. Jag fick lite ont i axeln igår kväll på sista passet, så jag tog det lite lugnt i morse, jag körde bara lite cykel och stretching. Sen tog jag det lite lugnt nu på andra passet också. Så det är ju sparring ikväll, men jag kommer hoppa över den på grund av axeln. Så jag kör lite löpintervaller sen istället. Ja, jag tänkte i alla fall försöka filma lite av sparringen sen. Så att ni får se lite boxning, lite av de andra i alla fall. Ja, tråkigt som fan när man inte kan, när man kommer hit till landslagsläger så kan man inte ens köra sparringen som är det roligaste liksom och viktigaste. Men så är det, jag har Bulgarien om någon vecka, så det är lika bra att låta axeln vila istället, så att jag är 100% där. Sen kan jag hålla på och veva så alla hoppar slag. Diplombokstor. Bara diplombokstor. Bashir. Ja, vi går. 11 SM-guld. Ja, exakt. 11. De kallar han 11. Exakt. 11 inch. Svenskt rekord. Exakt. Lägg dig. Ja. Och uppercutsen. Vem är det, Tonton? Vem är det? Tonton. Varsågod. Klockan är 11, eller ja, strax 11. Vi ska köra sista passet för lägret nu. Sen blir det hemfärd. Vi ska köra sista passet. Jag ska hem, kör sista passet nu innan vi sticker hemåt. Så stort tack till Svenska Boxningsförbundet för ett bra organiserat läger. Lennart Bernström. Tack till han. Tack till grabbarna. Tack till grabbarna Grus. Tack till Mendoza. Tack till Tonton. Tack till Bugere. Hola Coveri. Kom igen Alex. Hela vägen. Kom igen. Följ Billys YouTube-kanal så ses vi i nästa video. Bläsnes! Boom, boom! Ha mycket kul vi gjort. Vad vi har hittat på.
Men tiden går så fort, nu är det dags att gå. Hej då, vi ses, adjö, farväl. Godnatt, sov gott min vän. Var glad som jag, för allt känns bra. Ja, jag vet att vi snart ses igen. Vi ses snart igen.